Välkomna till dagens webbinarium om bostadssituationen för studenter. Jag heter Albert Olin och är moderator för dagens samtal. Till vardags är jag ordförande för Saco studentråd. Arrangörer till seminariet idag är studentorganisationen i DIK, facket för kultur, kommunikation och kreativ sektor. Och med oss idag har vi en panel bestående av 4 personer. Och det är Johan Löfstrand, riksdagsledamot och bostadspolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Viktor Wärnick, riksdagsledamot och bostadspolitisk talesperson för Moderaterna. Linn Svärd, ordförande för Sveriges förenade studentkårer. Och Ola Palmgren, talesperson för ungas boende på Hyresgästföreningen. Välkomna till er. Tack så mycket. Tack. Tack. Och välkomna till alla andra som också har kopplat upp idag. Under samtalets gång, för er som är här som deltagare, kommer det finnas möjlighet att ställa frågor i chatten. Och då i så fall så kommer vi ta med oss dem och så tar vi dem i slutet i mån av tid. Det var mer det praktiska, så då över till faktiskt temat för dagens samtal. Och det är så att idag öppnade anmälan till höstens högskoleutbildningar och under gårdagen så publicerades en debattartikel i Göteborgsposten som DIK student tagit initiativ till och som undertecknats av olika studentorganisationer i flera olika saker. Och i debattartikeln lyfter skribenterna att det råder stor brist på studentbostäder, vilket innebär att många studerande behöver söka sig till andrahandsmarknaden där hyrorna ofta är höga i relation till studiemedel. Detta gäller särskilt storstadsregionerna och de stora studentstäderna. Hälften av alla studenter En tredjedel av alla studenter betalar mer i hyra än vad studentorganisationerna rekommenderar. Bostadsbristen riskerar att förvärra snedrekryteringen till högre utbildning när de studenter som har föräldrar som har råd att köpa en bostad eller på andra sätt hjälpa till ekonomiskt får ett försprång. Studerandeorganisationerna efterfrågar kraftfulla konkreta insatser från främst riksdag och regering för att öka byggandet av hyresrätter i allmänhet och studentbostäder specifikt samt lägre hyror för studerande. Annars säger de att snedrekryteringen riskerar att öka i den högre utbildningen. Och det är därför, det är bakgrunden till, det är de frågorna vi ska diskutera här idag. Och då börjar jag med en liten runda bland paneldeltagarna. Håller ni med om det som DIK student med flera skriver i den här debattartikeln? Och utveckla gärna lite varför, varför inte? Och jag tänker att vi börjar med Ola Pange från Hyresgästföreningen. Tack så mycket. Och tack för att få vara med och samtala om det här. Det är väldigt bra att ni tar det här initiativet och lyfter den här diskussionen. Jag kan säga att jag känner verkligen igen mig i den här problembeskrivningen. När jag för snart 6 år sedan skulle flytta till Stockholm för att plugga på universitetet, då var det nästan till omöjligt att hitta en studentbostad förrän jag var i slutet av mina studier. Och då var det så. Då bodde jag i andra hand, det var inneboende, flyttade runt. Det var dyra hyror och det var ganska mycket otrygghet som ju såklart också påverkar en under studierna. Men det är inte bara oro för hur det ska gå på tentorna utan också för vad som händer när kontraktet går ut nästa gång. Så problemet är precis som ni beskriver, att det finns för få bostäder och det som byggs det är för dyrt. Och den problembeskrivningen den gäller verkligen för studentbostadsmarknaden, men inte enbart, utan det gäller också för bostadsmarknaden i stort faktiskt. Och i grund och botten så håller jag också med om den här att, det liksom, så att ansvaret främst läggs på riksdag och regering här. Politiken och inte minst staten har liksom i flera decennier backat från sitt ansvar och hoppat att marknaden på egen hand ska klara bostadsförsörjningen. Och det märks ju tydligt att det inte har lyckats. Och därför är det viktigt att politiken återigen kliver in mer aktivt på arenan och tar initiativ för att garantera rätten till en bostad. Och för studenter att liksom ha någonstans att bo. Det är ju såklart viktigt i sig för allt som är viktigt med att ha en egen bostad. Men det är också instrumentellt viktigt för jämlikhet, kompetensförsörjning, allt det där andra som ni också lyfter i debattartikeln. Så att jag instämmer i problembeskrivningen och har en rad tankar om vad våra politiker skulle kunna ta för sig för att lösa det. Tack så mycket.
Vi går vidare med Linn från SFS. Ja. Tack så mycket och tack för att jag får vara med idag. Som sagt, i den här artikeln så lyfts ju bland annat bostadsbristen gång på gång uppmärksammas och att ingenting görs. Framförallt då att det nu är dags för makthavare att ta ansvar för bostadssituationen, som även Ola framförde. Och i artikeln så kopplas ju också bostaden till en rättighet. Och bostaden är just en rättighet, där anges i svensk grundlag och i internationella konventioner. Och det går ju hand i hand med ett ansvarsutkrävande. Bostaden är en positiv rätt och den kräver att samhället engagerar för att den ska uppfyllas. Men däremot så håller jag inte helt och hållet med i meningen om att ingenting har gjorts. Det görs absolut för lite, men det finns försök, till exempel investeringsstödet. Tyvärr så föll det ju bort nu, det här stödet som tidigare har möjliggjort för byggande. Och bland annat i SFS bostadsrapporter så har vi tittat på investeringsstödens effekt på just studentbostäderna, där vi har sett att det finns en positiv koppling. Vi får till fler bostäder med hjälp av investeringsstödet. Det har inte heller funkat perfekt. Det gäller bland annat att vi från SFS sida gärna hade sett att det kopplades till lägre hyror. För att den höga hyran gör det svårt. Det gör det svårt för studenter som lever på ganska så knaper budget. Och jag har också förståelse för att det är dyrt att bygga. Så någonting behöver till för att få ner byggnadskostnader så att vi till slutändan då, även när vi betalar hyran, inte behöver betala så mycket sett till vårt studiemedel. Tänkte avsluta med att just säga att den här bostadsfrågan borde ju formuleras som det nationella ansvaret. Det stora ansvaret ligger ju idag på kommunerna, men eftersom det gäller ett nationellt intresse så bör ju också staten ha det huvudsakliga ansvaret. Det gäller ju till exempel att underlätta för byggande utöver investeringsstödet och att kanske föra en mer aktiv markpolitik. Det är också någonting vi har nämnt i tidigare diskussioner. Så jag skulle gärna se att staten, kommunen upplåter mer makt för bostadsbyggande och ser väldigt mycket fram emot den här diskussionen vi ska ha idag. Tack! Tack så mycket. Då går vi vidare till Viktor Wernick från Moderaterna. Håller du med om problembeskrivningen från DIK Student? Först och främst vill jag bara tacka för inbjudan till det här samtalet. Det känns som mycket viktiga frågor att diskutera. Och jag håller med om beskrivningen i att det är alldeles för svårt att få tag på bostad när man ska börja plugga på universitet eller högskola. Alltså det är något som de flesta som vi känner som studerar, eller precis som Ola var inne på, man har egna erfarenheter. Jag kan bara dra mig till minnes när jag själv skulle börja plugga i Uppsala för mer än 10 år sedan, hur svårt det var och hur liksom slitsamt det var att både fundera på hur plugget skulle gå precis när man var helt ny, men också vad man skulle lägga huvudet på kudden någonstans. Det dröjde ju en stund innan jag hade möjlighet att få ett korridorsrum i Uppsala. Så att jag håller helt klart med om det problemet som beskrivs i debattartikeln. Och här finns det ju helt klart brister i bostadspolitiken idag i Sverige. Och det finns mycket som behöver göras. Jag tror att vi har regelförenklingar som behöver till. Jag tror att vi behöver se till att det blir lättare att bygga. Jag tror att det behöver bli lättare att bygga liknande bostäder på fler ställen så att man får stordriftsfördelar. Och jag tror också att man måste se över möjligheten för studenterna att få ut mer så att säga i studiemedel varje månad för att ha råd att bo i de här dyrare nyproducerade lägenheterna. Så att det finns saker som helt klart behöver göras och vi har också förslag på det området som jag gärna diskuterar här idag i det här panelsamtalet. Tack så mycket. Johan Löfstrand, Socialdemokraterna. Nej, men tack så mycket. Och jag delar ju också problembeskrivningen. Det är ju så att efter 90-talskrisen så avvecklades ju i stort sett alla liksom statliga bostadsstöd. Och det innebar ju att bostadsbyggandet sjönk. Och egentligen så är det ju så att den skuld som byggdes upp under 90-talet och 2000-talet är ju det problem som vi lever kring idag. Det vill säga att vi överlät lite för mycket till marknaden att hantera bostadsfrågan. Och framförallt så ställde vi i kombination alldeles för lite krav på kommunerna att se till att bygga. Så att jag delar bilden.
om att vi har en bostadsbrist och att det finns en del att göra. Däremot så tycker jag att det är viktigt att lyfta in kommunernas ansvar här, för jag tycker ändå att tittar man ut i år eller i höst så kommer det säkert vara ett extremt år med tanke på att det är så många nya studenter. Men tittar man runt om i landet så finns det ju vissa universitetsorter som har lyckats bättre än andra. Och det är ju de universitetsorter där man har haft ett aktivt arbete med att bygga studentbostäder. Så att jag tycker att det finns en skillnad, och det är viktigt att ha med sig att kommuner kan faktiskt göra skillnad, och det är viktigt att ha med sig. Sen så tror jag att från regeringens sida och från oss socialdemokrater så har ju vi tidigt haft en ambition om att vi ska få igång byggandet. Vi hade satt upp ett mål om att vi skulle bygga 250 000 bostäder fram till 2020. Nu har vi satt ett nytt mål att vi måste bygga 500 000 bostäder fram till 2030. Man ska ändå säga det att just nu så byggs det mer än vad det byggs på 30 år. Sen räcker inte det. Men det byggs ganska mycket just nu. Sen håller jag med om att det är ett problem att det är en del av det som byggs är alldeles för dyrt. Och då har ju vi från regeringens sida haft två ambitioner. Det ena är att vi har gett Akademiska Hus möjlighet att kunna bygga mer. Det är inte alla gånger det blivit så billigt när de bygger, men de har åtminstone haft möjlighet att bygga. Och det andra som faktiskt har gett väldigt stor effekt är ju investeringsstödet. Där man kan se att det har byggts en hel del studentbostäder med investeringsstödet. Sen kan man, precis som Linn sa, man kan alltid resonera huruvida hyresnivåerna är för höga ändå. Men man kan konstatera att med investeringsstödet så får du mellan 20-25% lägre hyror än om man hade byggt rent konventionellt. Nu är tyvärr investeringsstödet borta på grund av den sista liksom MKD-budgeten. Men jag tror att någon typ av statlig stimulans behövs för att hantera boendet för till exempel studenter och unga. Så att någon typ av nytt stöd måste införas. Tack! Då vet vi att alla delar problembeskrivningen i stort, men har lite olika tankar på hur man kan lösa det. Och tur är väl det, annars hade det inte blivit ett så bra panelsamtal. Men lite som var alla inne på är den här kommunala, vilket ansvar som kommunala sektorn har och vilket ansvar som står på riksdag och regering. Och en fråga då till främst kanske Ola och Linn. Räcker det med stimulanser så som Johan Löfstrand beskriver med investeringsstödet? Eller behövs det mer för att ta på sig ledartröjan och ta över ett ansvar från... Hur skulle ett sådant ansvar se ut från statligt håll? Ökat ansvar från statligt håll se ut? Om någon av först Linn eller Ola vill hoppa på det. Jag kan börja om det är okej med dig, Ola. Kör du, Linn. Jag vill börja där som Johan också pratade om, det här med kommunerna. Och jag tycker att det är absurt att vissa kommuner idag kan säga nej. Att de inte vill eller att de inte kan bygga hyresrätter. För det är generellt sett hyresrätter vi pratar om. Vi pratar om mindre bostäder. Bostäder där en student bor över kanske 3 års tid. Vi har ganska hög ruljans. Vi kommer få ökade utgifter med tanke på drift och kostnader. Ja, då vissa kommuner kan säga nej. Vi vill inte bygga hyresrätter. Det tycker jag är verkligen anmärkningsvärt. Och här behövs det ett mer aktivt arbete i alla kommuner. Den högre utbildningen finns mer eller mindre i hela landet. Och lite som du var inne på, vissa städer är bättre på att bygga. Låt oss då inspireras av dem. Men som jag ser det så har verkligen regeringen, staten, ett ansvar att pusha på i det här. Att en kommun inte ska kunna säga nej för att bygga. Vi måste bygga brett, vi måste bygga för alla. Och här håller jag verkligen med Ola som tidigare angått. Det här är inte bara ett problem för oss studenter. Det gäller för andra grupper också. Men givetvis, min hatt är studenthatten. Och jag tror också det här är lite kopplat till hur vi bygger ut utbildningarna. Utbildningarna har byggts ut de senaste åren och jag vill inte gå in i diskussionen hur det är bra eller dåligt. Man vill bara titta, faktiskt har byggandet inte hängt med i den takten, och det är ganska logiskt för det tar tid att bygga. Så det vi pratar om nu, det är kanske det som kommer att stå färdigt om flera år. Så återigen, definitivt att kommunerna borde ha större ansvar, borde finnas mer push på att de ska få till att bygga. Ola. Tack. Nej, men jag håller ju med. Det är ju så. Det är
En stor del av ansvaret har ju överlåtits på kommuner och på marknaden under lång tid, och det märks också att det finns, att vissa kommuner ju inte vill bygga av olika anledningar. Och man, det kan också vara att man saknar finansiella eller liksom politiska förutsättningar för det. Och en väldigt viktig del, det är ju det som Johan tar upp och det som Linn nämnde tidigare, att det måste finnas statlig medfinansiering om vi ska få fler hyresrätter eller studentbostäder med rimliga hyror. Staten måste vara med och ta en del av det ansvaret, och det kan vara i form av ett investeringsstöd. Det har varit bra, det investeringsstöd som fanns tidigare men som inte finns nu. Det behövs ett nytt. Man kan också göra det på andra sätt, men vi föreslår en form med förmånliga bygglån för att kunna öka byggvolymerna ännu mer och kunna åstadkomma då lägre boendekostnader och hyror i slutändan. Men staten behöver också ta ett större ansvar på andra områden, till exempel när det då liksom gäller planeringen, den översiktliga planeringen. Säg att vi behöver en nationell översiktsplan på något sätt för Sverige som definierar nationella och regionala mål för den fysiska planeringen och som kommuner och regioner faktiskt får förhålla sig till. Såklart så är det lokalt som den konkreta fysiska planeringen behöver ske och samordningen och sådär, men det behövs i högre grad en statlig plan och samordning för att vi faktiskt ska få till bostäder i hela Sverige och tillse det behov och den bostadsbrist, lösa bostadsbristen. Det behövs också andra former av ekonomiska incitament, till exempel en byggbonus till kommunerna för de som, för att få dem att planera för fler bostäder. Det skulle också vara bra för att skapa incitament för byggande. Och det kan såklart också behövas förändrad lagstiftning på olika sätt, alltså kommunal förköpsrätt till mark, utökad rätt att kräva detaljplaneförändringar för fastighetsägare med mera. Så det finns flera saker som staten kan göra för att också underlätta och ge incitament för kommunerna att faktiskt planera och se till att det byggs. Men både Johan och Viktor har ju flera saker som de kan ta med sig här till riksdagen och se till att det genomförs för att skapa bättre förutsättningar. Tack så mycket. Det pratas en hel del om då, i de här två, om investeringsstöd och tvång för kommuner att bygga hyresrätter och att det behövs en statlig plan och samordning i Sverige. Viktor, är det rätt väg att gå? Eller behövs det andra? Nej, jag tycker faktiskt inte att det är rätt väg att gå. Jag tror att de här byggsubventionerna som det hänvisas till här, det som nu är borttaget då sedan årsskiftet i och med att vi fick igenom vår budget här i riksdagen i höstas. Det var en dyr och ineffektiv reform, och när vi har trångt om utrymme i statens finanser så måste man helt enkelt prioritera. Och då finns det andra trängande behov som man kunde använda detta till på olika sätt då, för att liksom stärka samhällskontraktet i övrigt. Det är ju liksom inte bostadspolitiska frågor på det sättet, men det är ändå viktigt att nämna. Jag tror inte att de här byggsubventionerna är liksom rätt väg att gå. De gav inte rätt utfall helt enkelt för de många, många miljarder som detta handlade om. Sen gäller det här nationella, så att säga, perspektivet på att staten ska ta ett större ansvar och egentligen vara någon slags överrock på kommunerna och peka ut var det ska byggas, hur det ska byggas, och att det ska vara tvång på kommunerna. Jag tycker man ska komma ihåg att kommunerna är liksom ingen, en kommun är ingen ond organisation som är autonom och inte styrs av liksom demokratiska principer och demokratiskt valda företrädare. Det är alltså lokala medborgare som genom den representativa demokratin i vardera kommun väljer sina lokala företrädare, och det är ju därigenom som den lokala liksom bostadspolitiken styrs. Och jag tror inte att det skulle få den tolerans och den acceptans som behövs om staten ska peka med hela handen vad saker och ting ska, hur det ska byggas och var det ska byggas. Jag tror helt enkelt inte att det är rätt väg. Jag tror inte att det är det medborgarna vill. Jag tror inte att det är vad väljarna vill. Utan jag tror att man måste titta på andra åtgärder. Jag talade tidigare om det här med regelförenklingar och översyn utav olika regelverk och lagstiftningar. Jag tror bland annat så måste man liksom se över de här studentbostäderna. Det ska ju vara yteffektivt för liksom små
bostäder egentligen? Är det rimligt med de här tillgänglighetskraven som finns? Det kanske skulle kunna gå att se över, menar vi då, så att man inte behöver vara tillgänglighetsanpassade varje lägenhet, utan att en del av beståndet skulle kunna vara tillgänglighetsanpassat, men att det på varje våning eller varje korridor ändå finns tillgång till en tillgänglighetsanpassad toalett. Alltså det är någonting som driver kostnader, någonting som sätter käppar i hjulen för byggandet. Andra saker som också behöver liksom ses över för att göra det hela enklare. Man måste se över markupplåtelse och så vidare. Så att jag tror att det finns en hel del att göra, men att staten ska välja och peka över huvudet på kommuninvånarna kommer inte att slå väl ut, och jag tror inte att det är det som är det optimala sättet, helt enkelt. Johan Löfstam, håller du med om att det finns ett demokratiproblem att ta ansvaret från kommunerna när det gäller byggandet? Jo, men jag håller väl med i grund och botten om att det är viktigt att det finns ett kommunalt självstyre. Och bostadsförsörjningsfrågan ligger i grund och botten på kommunerna. Jag tycker nog egentligen att den också ska ligga kvar där. Men det blir ju ett problem om det är så att alla kommuner har uppfattningen att låt folk plugga någon annanstans. Eller låt alla fattiga människor bo någon annanstans. Det fungerar ju inte. Då måste vi ju ta ett gemensamt ansvar. Och om alla kommuner tar ett ansvar för att se till att det finns studentbostäder i Stockholmsregionen till exempel, då skulle ju liksom man kunna sprida ut ansvaret. På samma sätt som jag tycker att det är viktigt att vi nu ser att vi har en del svaga grupper. Och de svaga grupperna måste ju också alla kommuner ta ett ansvar för. Det går ju inte vara så att vi har kommuner som ska kunna plocka russin ur kakan, utan i min kommun, där har vi bara bostäder för färdiga civilingenjörer. Alla andra får bo någon annanstans. Det är såklart att väljarna i den kommunen kommer tycka så. Men i landet Sverige så måste vi ju se till att alla tar ett ansvar. Och därför så tror jag att vi i mycket större utsträckning måste se till att kommuner tar ett ansvar för hela Sveriges behov. Sen vill jag gärna bara kort kommentera Viktors andra inspel. Jag håller med Viktor. Det behöver göras en del kring regelförenkling. Jag tror att det finns en del att göra där. Framförallt kan man titta på både plan- och bygglag och annat. Men jag tror faktiskt att om vi ska få ner kostnaderna, då måste man titta på stimulanser. Och jag tror att man kan jämföra med att idag så har vi i Sverige en ganska liten kostnad för bostadsbidrag. Men jämför man med ett antal andra länder, Finland till exempel, så har man ganska höga kostnader för bostadsbidrag. Och jag tror att vi kommer få se höjda kostnader av bostadsbidrag om vi nu kommer fortsätta att bygga dyrt och renovera i den utsträckning vi gör. Då tror jag att det är bättre att ta pengarna som pengar till investeringsstöd för att under lång tid få lägre hyror än att vi årligen ska betala ut bostadsbidrag till stora grupper. Och det är där man kan jämföra de här siffrorna, och du får väldigt mycket subventionerade lägenheter för varje års bostadsbidragspeng som ska betalas ut. Så att jag tror att ett investeringsstöd och mer fokus på att alla kommuner tar sitt ansvar är två viktiga bitar i detta. Ja, om vi följer upp lite med det här med regelförenklingar som både Viktor och Johan har varit inne på nu. Ibland i den studentpolitiska debatten så har just det där med tillgänglighetskraven diskuterats, att tillgänglighetskraven för studentbostäder är för tuffa. Vilka konkreta förändringar är det man skulle behöva göra? Du var lite inne på det, Viktor, med att man skulle kunna se till att det finns en toalett eller en bostad, men att det inte behöver uppfylla fullt lika brett. Vad anser Linn och Ola i den frågan om tillgänglighetskrav sett till studentbostäder? Vi börjar med Linn. Ja, tack så mycket. Men vi på SFS, vi motsätter oss sänkta tillgänglighetsregler. Och det är ju så att studentbostaden redan har lägre bestämmelser. Det gäller till exempel boarea och dylikt. Och bostaden ska ju vara en rättighet till ett bra boende. Det handlar inte om bara om tak över huvudet, att ha en soffa och så, utan det ska vara ett boende över flera år. Och jag tror att
för mycket sänkta krav, till exempel om vi helt skulle ta bort direkt solljus, kommer antagligen spilla över på den psykiska hälsan. Och genom att bygga mindre, bygga enklare, då behöver vi också täcka upp för var ska studenterna vara de timmar då de inte sover. Till exempel, var ska du studera, var ska du laga din mat? Det är så många aspekter i boendet som påverkar. Så jag ser inte att vägen framåt är just tillgänglighetskraven, utan jag tror istället lite som Johan var inne här på här kring, kanske titta på bostadsbidraget, eller som Viktor nämnde här kring att stärka betalningsförmågan hos studenterna. Det kan vara genom ett ökat studiemedel, och det kvittar för mig om det är bostad eller lån, men jag vet inte om det är liksom rätt väg, lite plåster på såren för att hantera någonting som inte fungerar. För uppenbarligen så har ju inte alla studenter någonstans att bo. Det är få som får en bostad första terminen, utan det tar tid innan de kommer in. Ola, tillgänglighet. Ja, precis. Nej, men jag instämmer i väldigt mycket av det som Linn sa. Vi har ju kanske hyresgästföreningen brukat uttala oss om liksom tillgänglighetskraven bara på studentbostäder, men generellt sett så brukar det inte vara en så klok åtgärd alltid att sänka standarden på det som byggs, om vi vill se till att våra fastigheter är framtidssäkrade också. Man vet när en fastighet byggs, de ska stå i väldigt, väldigt många år. Man vet inte exakt vad de kommer användas till under alla de år som kommer. Och därför så är det ju för det mesta klokt att se till att det är en god standard från början. För det underlättar ofta senare, och se till att vi kan använda fastigheterna till annat också om det skulle behövas, utan att det behöver göras stora förändringar. Men sen finns det som sagt, det finns andra åtgärder som staten framförallt kan och bör vidta för att åstadkomma fler bostäder till rimliga hyror. Så. Och då, Viktor, går det att bygga, går då verkligen det som Linn och Ola beskriver, att det går att bygga mer och billigare utan att man gör liksom förändringar i regelverket kring tillgänglighetskraven? Jag tror, och Moderaterna tror, att det här behöver ses över helt enkelt. Att det behöver inte vara så att säga lika i alla lägenheter, i alla boenden, utan att det skulle kunna räcka då för att få mer yta tillgänglig, att det finns tillgängligt på varje våningsplan eller varje korridor eller liknande, men att man i övrigt kan ha så att säga mindre toaletter och sådär. Så att jag tror att det är någonting som ändå behöver ses över för att liksom öppna upp ytorna på ett helt annat sätt. I övrigt så ska man naturligtvis ha höga krav så att det blir godtagbara och bra boenden, helt klart är det så. Men det här lika för alla, den här liksom principen, tror vi helt enkelt inte är rätt. Sen i övrigt, så det som jag nämnde tidigare om att bygga mycket och att det skulle vara någon slags kvalitetsförsämring, det tror vi inte heller, utan snarare att man skulle kunna få de här stordriftsfördelarna av att faktiskt bygga mycket utav liknande typer av boenden. Och där är det ju ett ansvar som åvilar kommunerna att godta detta i de processer som finns i det. Men mer utav liksom liknande boenden, men också se över de krav som finns på boendena, det tror vi är en väg att gå i detta. Tack så mycket. Vi går vidare till nästa fråga som jag har här framför mig. I år är det ju valår, jag tror inte någon har missat det direkt. Det brukar innebära att det kommer rätt mycket löften om studentbostäder just. När jag researchade lite innan så vet jag att 2018 så lovade till exempel Socialdemokraterna fler studentbostäder och bostäder till unga genom då bland annat ökat investeringsstöd och minskade byggkrav. Och 2014 så såg jag att då lovade Moderaterna 20 000 nya studentbostäder också genom minskade byggkrav och någonting som heter studentbostadsförhandlare. Sen så är det lite svårare att veta hur det faktiskt har gått med de här satsningarna och vilket resultat det har givit. Så egentligen då först till Johan och Viktor, hur kan studenter följa upp löften kring studentbostäder på ett bra sätt? Johan? Nej, men det är väl jätteviktigt. Vi hade, precis som du sa, ett löfte om att vi skulle utveckla investeringsstödet. Och
Det kan man väl ändå säga att under den här mandatperioden så har vi då det högsta byggandet på 30 år. Jag säger inte att det räcker, vi skulle behöva bygga ännu mer. Men vi har ju ändå fått igång byggandet under den här mandatperioden. Både vad det gäller, eller framförallt när det gäller hyresrätter. Och i hyresrätter så också har det byggts en hel del studentlägenheter. Så att på det området är jag är inte nöjd, men jag tycker ändå att vi har fått igång byggandet. Sen så tror jag att det behöver göras mer, och det handlar framförallt om den sociala dimensionen, där vi måste se till att det byggs mer så att fler har råd. Och det handlar både om studenter, om unga, men även kanske om utsatta grupper. Så det som är vårt nästa mål, det handlar ju nu om att vi måste se till att skapa den här sociala dynamiken, så att det också byggs bostäder som fler har råd att efterfråga. Och det kan man göra både genom att se till att man får mer pengar i plånboken, men också för att vi ska fortsätta pressa priserna. Investeringsstödet är ett sånt sätt, men jag tror att det förslag som vi nu lägger här kring förbättrat industriellt byggande är ett sånt förslag som också kommer förhoppningsvis göra det billigare. Så att jag tycker vi har ändå lyckats förhållandevis väl, även om det skulle behövas byggas ännu mer. Vill du svara, Victor, på det kanske istället? Högsta byggandet på 30 år, vad behöver man göra annorlunda? Men uppenbarligen så finns det alltså inte tillräckligt med studentbostäder att tillgå. Jag tycker att det här är ju en fråga att rikta mot det parti, den regering som ändå styr. Jag tycker att det är helt naturligt att har man haft regeringsmakten sedan 2014 så har man liksom huvudansvaret för de gångna åren. Det är helt klart att det är så. Men det är precis som jag nämnde här tidigare. De delar som vi direkt skulle vilja se över vid ett maktskifte i höst med en ny moderatledd regering handlar ju om detta med flexiblare byggregler och flexiblare liksom regelverk för att förenkla och möjliggöra. Men de här byggsubventionerna som skulle vara en slags lösning på allt, det är helt enkelt inte rätt väg att gå. Vi vet att det är en ineffektiv och dyr reform som vi inte vill ha tillbaka. Därför att det kostar alldeles mycket för det man får tillbaka. Men ytterst är ju detta ett ansvar som åvilar nuvarande regering. Det är Socialdemokraterna som har styrt på olika sätt, i olika former, sedan 2014. Först Stefan Löfven och sen nu senast Magdalena Andersson. Så att det är dit frågan primärt ska riktas, tycker jag. Eftersom att det är de vallöftena som bör ha uppfyllts i det här laget. Johan, vill du svara? Sen släpper jag in dig, Lin. Ja, tack så mycket. Nej, men Viktor är helt rätt. Det är vi som har styrt under 7 års tid. Men jag tror att det är viktigt att konstatera att bostadsbristen är någonting som har skapats under en längre period. Och man ska vara medveten om att under 8 år av alliansstyre så byggdes det lika mycket som det byggdes under de första 4 åren med en SMP-regering. Det året under Reinfeldt-åren så tror jag att det högsta byggtalet låg en bit över 25 000 bostäder, eventuellt lite mer. Vi har aldrig varit under den siffran under de 7 åren som socialdemokratin har styrt. Och idag tror jag att vi har en byggtax på en bit över 50 000 bostäder per år. Så att ja, det behöver byggas mer. Men det har byggts väldigt mycket under de 7 sista åren. Linn, jag släpper in dig där. Tack. Nej, det jag känner är att det här handlar ju faktiskt om individer. Individer som inte kommer tacka ja till sin utbildning för att de inte kommer ha en hållbar boendesituation. Det är på den nivån. Studenter eller presumtiva individer, de väljer bort studier. De kan bli antagna men får sedan inte någonstans att bo. Så det här är ett betydligt större problem än att det ska handla om vem som sitter vid makten. För oavsett vem det är så kan ni båda jobba med frågan och våga blicka framåt. Som jag sa tidigare, det tar tid att bygga och vi behöver ha en betydligt mer långsiktig plan för det. Hand i hand går ju såklart, hur många fler blir vi? Hur många fler studenter ska in i högskolan? Är det så att vi kanske borde sätta någon form av referens på att de som kan få fler platser, ja, då ska vi titta om det finns bostäder. Jag själv förespråkar det inte, men jag vill gärna slänga in den för att höra vad ni säger. Jag tänkte också gå lite tillbaka till det här med regelverket, för jag inser att jag har ju faktiskt pratat med vissa studentförbund om parkeringsnormen. För många studenter, vi har inte bil. Vi gillar att cykla och ta sig fram på andra sätt. Så det är väl ett förslag då, att sänka parkeringsnormen. Jag tänkte också ta vid det här som Johan sa gällande bostadsbidraget.
För det är ju någonting som har varit på agendan nu med BUMS-utredningen. Det finns alltså förslag. Vi från studenternas sida upplever ju inte att studenterna har tagit sig beaktande. Men här är det ju någonting som politiken då kan lova oss studenter att ni ska gå vidare med förslagen, att ni ska inkludera studenterna. Bostadsbidraget tas tyvärr inte av särskilt många, och givetvis vill jag inte att studenter ska behöva ta bostadsbidrag. Men jag tror många behöver det på grund av att de har så höga hyror. Var tredje student betalar mer än 5 000 kronor på ett studiemedel som är ungefär på 10 000. Det här går inte ihop. Om vi jämför vi studenter så betalar vi betydligt mer av vår disponibla inkomst jämfört med andra. Här behöver skillnader ske. Och det kan vara till exempel att CSN ska hantera administrationen, ta bort inkomsten under sommarmånaderna när vi inte är studenter, utan att studiemedlet likväl som CSN, det ska bara grunda sig på under den tid som vi faktiskt studerar. Tack. Johan och Viktor, behövs det mer bostadsbidrag till studenter? Om jag inleder, alltså det jag nämnde tidigare gällande studiemedlet och att möjliggöra för ett höjt studiemedel, och där handlar ju vårt förslag om att i likhet med vad som finns för den som är 25 år eller äldre idag och som har arbetat tidigare, så kan man ju ansöka om ett tilläggslån. Jag tror att det ligger omkring 1200 kronor i veckan idag. Och där skulle vi se att det, likväl som det är för den som är 25 år och äldre och som har arbetat, så skulle det också kunna vara tillgängligt för alla studenter att ta det lånet om det skulle finnas behov av det. Det är ett mycket förmånligt lån. Hela CSN-upplägget är liksom väldigt, väldigt förmånligt för alla studenter runt om i Sverige, och vi tror att det vore ett bra tillägg att kunna göra i de fall man har högre kostnader helt enkelt för sitt boende. Så det är ett skarpt förslag som vi har lagt på riksdagens bord. Johan Löfstrand. Nej, men och bostadsbidraget har ju sett likadant ut under väldigt, väldigt lång tid, och regeringen har ju tillsatt en utredare som precis nyligen har presenterat ett nytt förslag kring hur man skulle kunna förändra bostadsbidraget i grunden. Enkelt så består det av ett antal olika delar, men den första viktigaste biten, det är ju att du ska börja beräkna bostadsbidraget utifrån din faktiska inkomst, så att du inte får problemet med återbetalning. Och det är någonting som jag hoppas att vi kommer kunna implementera ganska snabbt. För just nu är det väldigt många studenter som oroas för att behöva betala tillbaks. Så det är den första delen i den utredningen. Den andra delen i utredningen handlar ju om att man först och främst inte ska få bort en åldersdiskriminering som lite grann finns i bostadsbidraget idag. Men också att det ska bli mycket, mycket tydligare kopplat mot bostaden. Så att det finns en del spännande förslag att lägga fram kring bostadsbidrag som regeringen nu snart kommer skicka på remiss. Ola, du hade handen uppe. Ja, nej men jag tänkte bara säga att jag tycker det är ju glädjande att höra att regeringen nog kommer skicka ut det här på remiss. Det är väldigt viktigt att se över bostadsbidraget, och just det här att minska risken för att bli återbetalningsskyldig är så extremt viktigt för att fler unga generellt, men också studenter, faktiskt ska kunna få hjälp av det när man behöver det. För det är så många som inte vågar använda sig av bostadsbidraget trots att man skulle behöva, och då hamnar i en alldeles för svår privatekonomisk situation eller en svår situation på bostadsmarknaden. Det är såklart ingen lösning på lång sikt, utan på lång sikt behöver vi ju att det byggs fler bostäder och studentbostäder så att med rimliga hyror, så att folk har någonstans att bo. Men det är en väldigt viktig del i att förbättra bostadssituationen och bostadsmarknaden här och nu för många unga och studenter. Så det hoppas jag också att det kommer ske. Och det är någonting som vi i Hyresgästföreningen driver på för. Tack. Nu är det 5 minuter kvar här av vår schemalagda tid. Så nu kommer jag ta lite frågor som har trillat in här. Jag vet inte hur många vi hinner med. Men en fråga som har kommit in här är om man väldigt kort kan säga vilken en specifik åtgärd kan göras i närtid som skulle göra störst påverkan för att fler studentbostäder byggs billigt. En stor fråga, men vad är liksom en sån grej som man vet att man kan göra relativt snabbt? Om vi börjar med Ola. Ja, nej men det är någonting som att bygga tar tid. Det är ganska svårt att få till det så snabbt.
Men det absolut viktigaste som man överhuvudtaget kan göra på sikt. Alltså vi behöver få upp byggandet så att det håller i sig på en hög och stabil nivå på sikt. För det är också så vi lyckas få ner, minska flaskhalsarna, öka produktionskapaciteten och få till billigare byggande. Och då behövs det en finansieringsreform. Då måste staten vara med och finansiera byggande av hyresrätter, bland annat studentbostäder med rimliga hyror. Då kan man också ställa de där kraven, få ner hyrorna och att politiken eller det offentliga delar risken med de bostadsföretag som bygger lägenheterna. Det är helt nödvändigt för att vi ska få till en bättre bostadsförsörjning och att fler ska ha ett eget hem. Tack. Johan? Ja, alltså borttagandet av investeringsstödet i december har ju stoppat upp ett antal projekt. Även om det finns pengar som kommer betalas ut till en del projekt, så är det ju ett antal projekt som inte kommer bli av på grund av att pengarna inte kommer räcka. Så att återinföra investeringsstödet och se till att det finns pengar så att det räcker till de projekt som är projekterade och för de som kommer projekteras framgent, det tror jag skulle vara en av de absolut snabbaste åtgärderna. Tack. Lin? Jag skulle säga underhåll det vi har. Det som är byggt behöver också underhållas. Det är viktigare att underhålla det vi har än bara bygga nytt. Och vi har idag pratat väldigt mycket hyresrätt och det är ju naturligt. Det är få studenter som kan köpa, men det finns ju möjlighet att förändra också, till exempel hur de beskattas olika, bostadsrätt och hyresrätter. Det tycker vi är anmärkningsvärt. Det är också någonting som skulle vara ganska enkelt att förändra. Viktor? Ja, det finns ju ingen quick fix på detta. Vi har diskuterat ett antal olika förslag här och jag har lyft fram detta med en översyn av byggreglerna, göra dem mer flexibla för att möjliggöra snabbare och mer lättillgängligt byggande för unga och för studenter. Alltså de här små yteffektiva lägenheterna är ju helt avgörande på en studentmarknad. De här byggsubventionerna som hela tiden liksom återkommer, jag vill bara säga det att jag tror att det är att göra det lätt för sig. Jag tror att det skulle vara liksom det allenarådande enklaste sättet att använda skattepengar på. Jag tror snarare att det är helt fel sätt att använda skattepengarna på. Vi vet att de här medlen ju gick in i en hyresrättsmarknad som framförallt då kom till gang de som hade stått länge i kö, alltså på den vanliga hyresmarknaden. Alltså det är ju kötid som avgör rätt till lägenhet på det sättet. Så att det var helt enkelt fel använda medel och det måste användas på annat och bättre sätt, statens medel och skattebetalarnas pengar. Och de här överrockarna på kommunerna riskerar också att slå helt fel och inte få helt enkelt den acceptans i befolkningen som ändå behövs. För det här handlar ju om vår närmiljö, vår boendemiljö, som alla påverkas av. Och det är klart att de som närmast berörs också ska vara de som ytterst är med och fattar beslut om detta. Och då är det de lokala fullmäktigeförsamlingarna och de lokala byggnadsnämnderna som ytterst ska få avgöra detta. Men enklare regler, bättre smörjmedel från staten, men inga överrockar och inga byggsubventioner. Tiden börjar verkligen rinna ut nu, men vi ska se. Ola, du kan få ordet och sen så ska vi se om Viktor kanske vill komma med en jättesnabb slutreplik eller om vi har tid till det. Ja, men jag tänkte ändå bara, det är viktigt det här. Vi vet ju att investeringsstödet trots allt gav hyresrätter med rejält lägre hyror. Om man får en tusenlapp lägre hyra på ett bostadsprojekt så gör det ganska mycket för en student eller en ung person som flyttar till sin första bostad. Och för att man ska få till fördelningen så det verkligen kommer rätt personer till del, då finns det också andra saker man kan göra. Se till att vi får möjlighet att i större utsträckning förmedla bostäder också efter behov och inte bara efter rak kötid. Det finns saker man kan göra för att lösa det då om man tycker att det är problemet. Men vi behöver se till att det byggs mer. Det är dock inte den enda saken. Jag nämnde flera saker som behöver göras. Men det är en väldigt, väldigt viktig komponent för att lösa bostadsförsörjningen. Tack så mycket. Nu har klockan hunnit bli 15:45. Det var så himla spännande att lyssna på att du nästan tappade bort tiden själv. Jag vill ställa en jättesnabb slutlig ja- och nej-fråga till Linn. Är kåren ett bra sätt att engagera sig om man vill kunna engagera sig om man brinner för bostadsfrågor? Definitivt.
Ja, och jag är helt säker på att de på DIK student och även vi i sakstudentråd säger att engagera sig i våra organisationer är också ett bra sätt att påverka i de här frågorna. Med det så vill jag verkligen tacka alla som har deltagit framförallt tacka till Viktor, Johan, Linn och Ola för era kloka inspel och era planer för vad ni tycker borde förändras. Jag ska inte dra över ännu mer, så jag vill bara säga tack, och jag ser väldigt mycket fram emot att följa framöver hur de här frågorna utvecklas. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tack och tack.